31-29 eller 51-27 eller 51-28. Sannolikheten för att få en flicka eller en pojke när man väntar barn är inte riktigt densamma. Vi använder födelsestatistik från ett år i Sverige. Antal pojkar. Pojkar är, jag skriver den där kanske, 51 975. Och flickor har 48 953. Hur stor är sannolikheten att få en pojke enligt statistiken? Så har vi sannolikheten att det är en pojke. Så får vi pojke först. 51 975. Nu är med alla bebisar som föds. Så 51 975 är där med 48 953. Så har vi 51 975 dividerat med, parentes skulle jag använda, 51 975 adderat med 48 953. Parentes. Så jag fick 0,51%. Okej, så det här är som jag fick, men jag skriver här kanske någonstans här. 0,51497. Här skriver jag 51 975 och där under skriver jag 51 975 adderat med 48 953. Så att ni ser 100 928. Så i procent så kan vi ha 51,5%. Så det är inte riktigt 50%. Det var mer pojkar som föddes i Sverige än flickor, så är det.